Grattis, grattis! Tack, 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 tack. Det gick till domslut. Jag ska hjälpa dig ta av dig när vi snackar klart. Var du redo för det här kriget? Ja, jag var redo. Man såg att du var redo. Jag var redo, men jag kunde inte visa min fulla prestation. Känner du att du jagade avslut? Jag försökte några gånger i runda två, men han var duktig också. Så respekt till honom och allting. En snabb fråga. När kommer du tillbaka? Så fort som möjligt. Vi vill ha dig tillbaka. Och jag lovar att jag ska leverera mer också då. Jag kan säga så här, du levererade idag. Tack så mycket. Du hade en motståndare som var i världen. Det var en bra matchmaking. Tack så mycket, tack. Bra jobbat och välkommen åter. Tack så mycket. Tack själv.